Hej och välkomna! Idag vill jag visa er våran gåstol Dynamic Pacer. Jag heter Bettina och har arbetat på Medema-gruppen i cirka 5 år. Mig finner ni främst nere i södra Sverige. Det jag skulle vilja prata om och visa er lite grann här idag, det är vilka inställningsmöjligheter vi har, vilken målgrupp gåstolen främst riktar sig till och vilka produkter som ingår i hela familjen Dynamic Pacer. När vi pratar målgrupp för den här produkten, rent åldersmässigt så går det från allra minsta barnet upp till vuxen. Användarna för den här gåstolen har oftast en mer omfattande gångproblematik i form av nedsatt muskelfunktion och balanssvårigheter. Pratar vi funktionsnivå så hamnar vi på 3-4 GMFCS. Det är där den stora målgruppen finns. Vi har även erfarenheter av att det har fungerat på nivå 5, då det är smidigt att förflytta sig till Dynamic Pacer och enkelt att justera tillbehören. Så, Dynamic Pacer är uppskattad av väldigt många. Här ser ni hela familjen. Alla storlekar som Dynamic Pacer erbjuder. För er som tidigare har jobbat med Pacer så är detta efterföljaren. Minsta storleken mini har en hel fast ram. Sen följer small, medium, large och XL. Där finns det kombinationsmöjligheter i underreden och de övre ramarna, då det är ett moduluppbyggt system. De underrederna som du har att välja mellan, det är standardunderrede, kombinationsunderrede. Det finns även ett underrede som är till gåband. Jag kommer tillbaka till det lite senare. Vad gäller standardunderredet så är det 4 lika stora hjul. Används för inomhus eller liknande ytor utomhus, alltså hårt plant underlag. Hjulen har möjlighet till riktningsspärr, parkeringsbroms, backspärr och du har även en släpbromsfunktion. Kombinationsunderredet går alldeles utmärkt att använda utomhus. Självklart kan du också använda det inomhus. Men som ni ser är det ju lite mer anpassat för att gå utomhus med. Främre hjulen och bakre hjulen är större. Du har möjlighet till riktningsspärr på de främre. På de bakre hjulen har du möjlighet till backspärr, parkeringsbroms och släpbroms. Det vi har gjort här, vi har också monterat på tillvalet du kan ha. Och det är ju färd- och parkeringsbroms. Så här har vi monterat på en klack och ett fäste. Där du kopplar in själva bromsen som leder upp till valt armstöd. Som jag tidigare nämnde finns det också ett underrede till gåband. Här finns det ett ypperligt tillfälle att verkligen observera gången. Guida rörelsen på stället för att utveckla nytt gångsmönster eller hitta tillbaks till ett tidigare. Gåstolen har 2 stycken olika möjligheter när det gäller övre ramar. Du har dels en dynamisk ram och du har en fast ram. Det som är gemensamt för både den dynamiska ramen och den fasta ramen, det är den här höjdindikationen som du får på framsidan. Så båda två går alltså att ställa i höjd steglöst. Du vet var du hamnar när du ska gå. Detta underlättar också till exempel förflyttning till och från din gåstol. Du kanske sänker ner den för att komma in till och sen höjer upp den till ett gåläge. Den dynamiska övre ramen, den fungerar så här. Du har 2 stycken möjligheter till att göra den dynamisk. Den ena är horisontal och den andra är vertikal. Jag rekommenderar er att på en utprovning både testa att ha dynamiken låst och upplåst för att se vad det egentligen är som händer med själva rörelsen. För alla vi som jobbar med gång vet ju att det är väldigt komplext.
Förenklat så skulle man kanske kunna förklara det som att bäckenet gör en tyngdöverföring hela tiden. Och för att få med sig hela rörelsen så krävs det ju rörelse i sidled och upp och ner. Det är här dynamiken kommer in, där man har möjlighet att lossa upp. Så du har dynamiken upp och ner och du har den i sidled. Eller så väljer du en av funktionerna. Det vi har sett med Dynamic Pacer, det är att användaren har kunnat öka steglängden. Man har känt att man har tagit tillvara på rörelsefriheten och möjliggöra gång. Och tillsammans med rätt provat tillbehör så är det väldigt många som klarar av att ta sig framåt självständigt i sin Dynamic Pacer. Vi får väldigt mycket frågor när det handlar om storleksval till Dynamic Pacer. Och vi skulle vilja säga att utgå gärna ifrån måttet golv till armbåge. För som ni vet så har vi ju också en justeringsmöjlighet i den övre ramen. Där du har möjlighet, ganska stort spann, ställa in höjden. Och vi brukar säga att den övre ramen ska hamna ungefär här. Men allt är självklart beroende på användaren som ska gå i Dynamic Pacer. Det du i tillägg har, det är ju också justeringsmöjligheter på höjden i tillbehören. Så, ganska stort spann för att välja rätt storlek. Så utgå jättegärna ifrån måttet golv till armbåge. Så hoppas vi att det ska underlätta för er att välja storlek. När vi pratar tillbehör så är det väldigt många tillbehör som monteras på ramens sida. De flesta har ett klämfäste. Man bara skjuter ner och låser. Här har du då möjlighet att ställa in det efter användaren var du vill ha det. Det finurliga med detta är också självklart att här kan du följa med det stödet du behöver ha för bålen. Och om du behöver ha något stöd för bäckenet. Så att förhållandet mellan bäcken och bål blir bra. För de användarna som behöver plocka bort lite mer vikt från sina ben när de ska gå. För att få mer hjälp. Så har man möjlighet att använda en NPS. Den är också väldigt bra för de som känner sig lite osäkra när man ska gå. Man vill ha en liten större trygghet. Man vet att det är någonting som tar emot den om benen inte bär. Man inte orkar. Eller att det rent muskulärt händer någonting. Det finns fler videos och mer instruktioner om hur vår NPS fungerar på vår hemsida. Den går enkelt att ta av och på. Vilket gör att ibland kanske man tränar med en NPS för att man vill öva in ett gångmönster. Eller man vill känna en trygghet. Kan man under tiden sen plocka bort den för att se om det fungerar några steg. Kanske med bara de andra övriga tillbehören som man har på. När det gäller förflyttning till och från Dynamic Pacer så har man ju en möjlighet att höjdjustera i ramen. Det vet vi sedan tidigare. Men det finns också en individuell höjdjustering på NPSen. Så det kan hända att den övre ramen kan ha den höjden som den har. Och att man bara kan sänka ner NPSen steglöst för att förflytta sig till den. Och sen justera den till den höjden man vill ha. Då finns det också en markering här fram som visar vilken höjd man landar på ungefär. Och här kan det ju bli en utmaning. När man har tränat gång ett tag så kan det ju faktiskt vara så att man kan höja NPSen ännu mer. För man kanske kan sträcka ut benet mer eller man får en ökad steglängd. Så det du har nu när du har förflyttat dig till NPSen så har du stöd. Så har du stöd för höftkammen. Och du har även stöd lite grann här bak vid ländryggen. Man har möjlighet att ställa vinkeln på höften. Du har möjlighet att skjuta sadeln fram och tillbaka.
Detta då i kombination med att du även kan skjuta bröststöd eller bålstöd gör ju att förhållandena kan mötas upp. Jag har nu visat hur gåstolen Dynamic Pacer fungerar. Vi har pratat om inställningsmöjligheter, vilka kombinationer som finns och även vilken målgrupp som vi främst fokuserar på. I tillägg till det ni har sett här idag så har vi ett stort tillbehörssortiment och om hur de monteras och fungerar finns det separata filmer på vår hemsida. Avslutningsvis vill jag bara säga att vi är många som arbetar med de här produkterna, så tveka inte på att höra av er. Och gå jättegärna in på vår hemsida och anmäl er till vårt nyhetsbrev, för det är där ni får reda på nyheter och vad som händer i koncernen. Tack för att ni tittade!